vi och ni där hemma blir inspirerade. Ja, utav Baba Canales från Kristianstad som tog sig hela vägen till posten som marknadschef på Manhattan i New York. Bara 24 år gammal. Helt otroligt. Ja, vi tänkte prata lite om hur man kan nå sina karriärströmmar. Man säger god morgon, Baba. God morgon, tack så mycket. Vad hade du för drömmar när du var liten? Att jobba på kontor. Okay. Jag lekte ofta kontor hemma med portfölj och sånt där, vända papper. Det var intressant. Mm. Vad är betydelsen av att ha en dröm? Ja, men jag tror det är viktigt. Jag har haft mycket drömmar. Det var allt från att bli dansare till att bli modell till att jobba på kontor. Och tror det är liksom man har något att se fram emot på något sätt hela tiden. Men har du alltid varit så här driftig och haft tydliga mål? Ja, jo, men det har jag. Jag kommer ju från en invandrarfamilj som inte pratar så bra svenska. Och jag har liksom tolkat för dem sedan jag var kanske 8 år. Och liksom tyckte det var jätteroligt att ta ansvar och liksom läsa av skolpapporna och ge mina föräldrar instruktioner. Nu ska vi packa med fika och ja, men du vet liksom. Så att, jag tror att det har gjort mycket att man är så där. Ja, men man förlitar sig inte på någon annan utan man vet att så här, man måste själv ta ansvar. Vi ska prata snart om just barns självkänsla. Gav det dig mycket stärkt självkänsla att just få ta ansvar? Ja, nej, men det tycker jag verkligen. Men länge så var det också att jag kanske tänkte ofta på att varför har inte mina föräldrar mer pengar? Eller varför inte mina föräldrar som kompisarnas föräldrar? Men sen på senare år har jag verkligen insett att det har varit en sån styrka. Och när jag liksom valt att fokusera på de positiva delarna med min uppväxt så har jag liksom känt mig som världens lyckligaste människa. Vad är det som har tagit dig från Kristianstad via Stockholm och nu till ett tungt jobb på Manhattan i New York? Ja, vilja kanske. Jag kände väl ganska snabbt egentligen att Kristianstad var en jättefin stad att växa upp i. Men det var inte riktigt för mig. Det var väldigt homogent och jag var ofta den enda liksom som hade någon annan dröm eller som var från en invandrarbakgrund och sådär. Liksom. Så att jag kände liksom hela tiden att jag ville mer och kände mig lite så där kvävd i stan. Så att jag flyttade rätt så snart efter studenten till Stockholm för att studera. Och älskar Stockholm fortfarande. Det är världens bästa stad. Och jag trodde jag skulle bo här forever. Men sen så började jag jobba på Uber. Och Uber är ett amerikanskt bolag. Och då när de flög över mig till deras huvudkontor så kände jag direkt att det är hit jag ska. Okej, nu ska jag göra ett riktigt bra jobb i Sverige, men jag ska till USA. Och så för ett år sedan då så flyttade jag över till kontoret i New York. Och kan du skicka förpassningar till dem som nu sitter och lyssnar och blir nyfikna? Det här med målbilder och sånt, hur man ska lägga upp strategin. För det är inte bara en dröm som går i uppfyllelse, utan man ska lägga upp lite mål. Ja, precis. Alltså, jag har inte varit den som har planerat alldeles för mycket. För då tror jag att man ritar in sig också. Utan så här, jag planerar mitt nästa steg, men inte 10 steg framåt. Mm. Och jag tror också just i den världen vi lever idag, där saker förändrar sig så himla fort, så handlar det nästan om att vara lite opportunistisk också. Och det har jag verkligen varit. Jag ville först bli jobba på reklambyrå, trodde jag. Liksom. Och sen så insåg jag att de flesta som jobbar på strategiavdelningar var liksom 40 plus. Och då kände jag så här, ska jag vänta tills jag är 40 för att liksom nå min dröm? Och då tog jag istället en sidväg och insåg att på den digitala sidan så är jag ju senior, även fast jag var 22. För att det är ingen som är 40 som har längre erfarenhet än mig när det kommer till just digitalt och sociala medier. Så det är ju egentligen mitt bästa tips att hela tiden försöka förstå så här, vad är jag bättre på än någon annan? Våga ta för dig här. Ja, men titta. Karriärstips. Våga ta för dig. Och det tycker jag faktiskt även när man är på anställningsintervju. Jag brukar alltid tipsa alla mina kompisar om att det är ju tillfället inte bara för arbetsgivaren att lära känna dig, utan det är ju lika mycket tillfälle för dig att lära känna arbetsgivaren. Ställ frågor och var tydlig med vad som är viktigt för dig. Om det inte är en match så är det bättre att veta det redan vid det tillfället än när du redan har fått jobbet. Hur gör du då? Ställer motfrågor och är nyfiken även på arbetsgivaren? Alltså, jag är ju inte jättelätt att ha att göra med, men jag är ju väldigt sådär. Men jag vill ha frihet, för mig är det viktigt att liksom, jag kommer jobba jättehårt, liksom. Jag kan inte ha ett inrutat schema där jag ska vara här 8 prick. Liksom. Frihet är jätteviktigt för mig. Och på rätt arbetsplats så är det en styrka. Då är det liksom toppen för dem att veta det. Men på fel arbetsplats så då är det bättre att jag vet det då. Och det har varit flera tillfällen även när jag sökt praktik. Kommer ihåg när jag sökte min första praktik så hon som intervjuade mig då på den här PR-byrån. Hon liksom sökte någon som kunde koka kaffe och vända papper. Och det var väldigt tydligt.
Och då så var jag så här, vänta lite här, jag söker inte en kaffekokarpraktik. Och då tyckte hon lite illa vid sig, tror jag, och tyckte liksom att gud vad bortskämd du är. Jag trodde att på liksom din första praktik att man kan komma och styra och ställa. Och ja, det tyckte jag liksom. Och då var inte det rätt match, så gick jag vidare. Men du, Babba, det är ju rätt svårt att få jobb idag. Du har aldrig känt att du är rädd för att du inte ska få jobben du söker då, även om du hade velat ha dem med den inställningen och attityden? Ja, nej. Jag tror verkligen det är en styrka att få fram sin personlighet. För att idag anställer vi personligheter. Vi anställer inte liksom bara en funktion. Utan jag tror att det är så viktigt att man vågar vara den man är när man söker ett jobb. Och då kommer man få rätt jobb också. Alldeles för ofta tycker jag att man, när jag själv går igenom ansökningar, att folk försöker säga rätt saker. Och jag vill inte höra rätt svar, jag vill höra ditt svar. Och alla anställningar jag har gjort på både liksom här i Sverige och i USA, så är det alltid liksom personlighet som är jätteviktigt, och mentalitet och drivkraft. Nu gör vi ju din karriär i en väldig hastighet på 5-6 minuter ungefär. Men det som inte knäcker stärker, hur har du hanterat motgångar? Jag låter inte det riktigt komma in på skinnet så mycket. Jag brukar ofta vara sådär, men om man får ett nej från en person, då är det ju liksom, det är den personens åsikt. Det finns ju många andra personer och många andra jobb. Och det var en insikt som kom för några år sedan när jag faktiskt såg upp mig på ett jobb, och då insåg jag liksom att det är ingen idé för mig att vara på ett jobb där jag inte mår bra. Och kort därefter så blev jag headhuntad av Uber, och då plötsligt så kändes det som ett sign liksom att man måste våga ta steget när man inte känner att det är bra, och då kommer någonting annat efter. Viktiga ord. Stort tack, Babba. Ja, inspirerar verkligen. Tack så jättemycket.